Maestro Fridhemsplan. Maestro Fridhemsplan. Och Jim Jim. Jim Jim. Ja. Vad är det här? Ja. Där ser det tomt under barnevagnet så där som på vännen och chefen. Ja, verkligen. Var någon där? Det gör inget. Jo. Ja, men det gör jag. Jag tror det också. Shit happens. Med Jimmy Pettersson och tittar under barnen. Nej. Titta, du kan gå in och spela här. Facebook.com. Facebook.com. Kan du hitta pengar? Ta den där adressen. Gå in på nätet. I'm recording, if you know. And here, you are now in a movie. You are now in Kristineberg, Sweden, Stockholm, the capital of Sweden. This is Jimmy Peterson talking. No. This is? Men det var som sagt ingen som... SKIT-väder. Översätta det. It's shit weather. Yeah. Shit on fleek, dun dun dun. Fan, vi är ensamma hela vagnen. Woho! Visst är vi det. Gå bort och se det. Jag tror att det är det enda här. Hela vagnen är tom. Det har jag aldrig varit med om.